Den här föreningen började sin verksamhet för ungefär 3 år sedan och tanken var att bevara iransk musik. Och iransk musik är blandning av olika folkmusiker och vi vill ju bilda kurser och bilda musikgrupper. På det sättet bevara iransk musik. Första danser, en som heter Sangin Sama och den andra Sapa betyder tre steg. Den tredje heter Dopa betyder två steg. Hoppas att de som kollar på den, de kommer och njuta av den här dansen som vi har gjort. Också kurdiska danser. Vi har mer aktivitet på gång och vi vill ha mer hjälp från ABF till oss. Don't worry, don't. You're on no matter what, I'm on the other side.